Har ni, hörs vi? Ja, det gör vi. Ja, bra, tack för det. Varmt välkomna. Kul att se en publik igen. Det var länge sedan. Christer Stubank heter jag, är vd för bokförlaget Fri Tanke som ger ut facklitteratur inom populärvetenskap, naturvetenskap och samhällsvetenskap. Ämnet för denna timmes diskussion är forskning. Är den... Hur ser kvaliteten ut på forskningen? Är den verkligen fri och oberoende eller är den politiserad, ideologiserad? Detta ska vi diskutera ur lite olika perspektiv. Och det är ju två böcker som står i fokus idag eftersom två författare är med i samtalspanelen. Den ena är boken Kris i forskningsfrågan. Eller med undertiteln Vad fan får vi för pengarna? Hanne Kjöller har skrivit den. Som är författare och ju skribent i bland annat Dagens Nyheter. Men jobbar just nu inom sjukvården också. Också, ja. Precis. Och den andra boken är denna rosa bok som heter Genusdoktrinen. Som alltså handlar om detta att forskning har styrts. Det är författarnas tes, styrts mot ett genusperspektiv, att det finns en ideologisk mantel som ligger över väldigt mycket av akademin. Och den är då skriven av Ivar Arpi som inte är här, men däremot Anna-Karin Wyndham som är med idag, som är doktor i pedagogiskt arbete och alltså en av författarna till genusdoktrinen. Och Arne Jarrick, professor i historia. Du har också skrivit en bok, men det är, vad är det, 2 år sedan? 2017. 2017 till och med, ja, precis. En bok, men den boken... Ja, du har skrivit många böcker, men din senaste bok. Ja, nej, det är inte den senaste heller. Är det inte? Vad är den senaste då? Den senaste är en bok om lagarnas världshistoria. Jag tror att det är den senaste. Men de kom ut på något annat förlag, så jag känner till dem. Jag är otrogen alla förlag. I vilket fall som helst så vill vi naturligtvis gärna höra dina tankar kring detta och kring de teser som de här två böckerna talar om. Men vi börjar med Hanne. Kris i forskningsfrågan. Vad är det för kris eller kriser som du lyfter fram i den här boken? Ja, det är egentligen flera kriser då. Det är ju bland annat det som kallas för replikerbarhetskrisen, att det är så många studier, även de här som är liksom strikt naturvetenskapliga där man häller saker i ett provrör, som inte går att återupprepa när man försöker göra om dem, utan de helt enkelt håller inte. Och sen är det att det produceras så oerhört mycket forskning att i många fall så är ju forskningen överflödig. Jag fokuserar ju på medicinsk forskning. Och det här som är kronjuvelen i den verktygslådan, mycket randomiserade, kontrollerade studier. Och då finns det ju en rad exempel på studier där man, eller forskningsfrågor där man anser att en forskningsfråga är besvarad. För det finns tillräckligt många,
tillräckligt långa och tillräckligt välgjorda studier för att man ska veta att ja, det finns evidens för att ge det här läkemedlet då och då. Och ändå ser man exempel på att det görs kanske till och med ett 50-tal ytterligare kliniska prövningar där alltså människor lottas in i gruppen där vissa får sockerpiller och andra får den verksamma substansen. Vilket emellanåt då, ja, det innebär ju att stora grupper fråntas möjligheten att få en adekvat behandling. Och i vissa fall leder det här till att människor dör faktiskt. Så att det finns ett överflöd av forskning. Samtidigt så finns det forskningsfrågor som inte är besvarade. Där vi skulle behöva veta. Till exempel hur gör vi för att hantera gängkriminaliteten? Vad ska man göra med en 10-åring som har hamnat på glid? Liksom, hur hjälper man honom bäst? Ska man omhänderta honom eller ska man satsa på skolan? Eller vad ska man göra? Och det finns en rad frågor. Inom medicinen kan man bara säga så här, när SBU, då, Statens beredning för social och medicinsk utvärdering, skulle titta på vad funkar för de här 18 tänkbara förlossningsskadorna som var allt från liksom allvarliga till mindre allvarliga komplikationer, så var man tvungen, så landade man i slutsatsen att vi vet inte. Alltså hälften av befolkningen föder barn ungefär, och vissa till och med flera gånger, och vissa får ganska allvarliga komplikationer av det. Och vi vet inte hur vi hjälper de här kvinnorna bäst. För att de studier som fanns var för små eller för dåligt gjorda. Och så det gick inte att säga någonting. Eller för få. Mm. Så att man forskar på saker man redan vet. Och samtidigt som det inte forskas på det vi skulle behöva veta. Och ibland forskas det på mediciner som liksom ingen människa kommer att äta. Så att det finns en brist på användbarhet. Alltså att det finns patientgrupper skulle önska svar på frågor som... medan forskarna forskar om annat. Det är liksom ett spår. Det andra spåret är ju det hur otroligt mycket pengar det handlar om som går till forskning och mer och mer och mer, och att man aldrig har ställt sig frågan i Sverige, vad får vi för de här pengarna? Riksrevisionen har inte gjort någon översyn. Det är extremt underrapporterat. Så när jag började ta mig an det här ämnet som var oerhört svårt och jag fick sänka min ambitionsnivå, så visar det sig att det finns ju liksom nästan inget skrivet om det, därför att det är helt enkelt en trasslig väv av hur pengar går och vem ansvarar för det och vem ska man ställa till svars för det och hur fördelas de och vilka forskare får. Och sen finns det inget bra svar heller på vad skulle man göra istället. Det är väl kortfattat det. Och det här med reproducerbarhet, bara om du förklarar det lite. Det är alltså att studier som har publicerats i ansedda vetenskapliga tidskrifter i många fall inte går att upprepa och få samma resultat. Ja, precis. Och det finns ju ett exempel som jag tar i min bok som handlar om sådana här som heter då prekliniska cancerstudier. Alltså innan man, stadiet innan man provar någonting på människor. Man ser vad händer i kroppen om man tillför den här hormonet eller vad det nu än är. Och där man hade i ALS, i gruppen ALS-sjuka, mycket, mycket svårt sjuka, så visade det sig att man hade provat inte mer, jag tror det är 9 eller om det är 7 läkemedel, olika substanser på sjuka människor. Där det visade sig att samtliga prekliniska studier som låg till grund för det här läkemedlet var felaktiga. Så man har byggt upp en studie och satsat forskningspengar och människor som är väldigt sjuka har ställt upp med sina kroppar och med sitt hopp för någonting som var liksom dömt att misslyckas. Och när det här uppmärksammades i USA, då blev det ett våldsamt liv på politisk nivå, och sen så har man då stramat upp systemet så. Okay. Och bakom det här, det är inte ondsinta forskare som är bakom det här, utan det finns ju en incitamentstruktur som är rubbad hela vägen från regeringskansliet ner till den enskilda forskaren. Där det viktiga inte är vad forskaren gör eller hur väl han gör det eller vilken nytta det har för människor eller för vetenskapen. Ja, men den har ju ett eget värde också. Utan det är hur ofta man blir publicerad och citerad, och man ska spotta ur sig saker och se till att höja sitt citeringsindex i den här maskineriet. Så att, okay.
Ja, men det är bra. Vi kan återkomma till vad som är orsakerna till det här, men det är i alla fall de problem du ser och som din bok handlar om. Anna-Karin, din bok tar ju upp en annan aspekt, nämligen just genusdoktrinen. Berätta. Det är en bok som tar utgångspunkt i att jag under många år arbetat med jämställdhets- och likabehandlingsfrågor, genusfrågor inom det akademiska fältet. Och med bakgrund i den erfarenheten fick möjlighet att komma till ett ställe som heter Nationella sekretariatet för genusforskning när man från politiskt håll bestämde att nu ska alla lärosäten jämställdhetsintegreras som det sätt på vilket man ska bli mer jämställd och få större möjlighet att erbjuda män och kvinnor lika villkor att göra karriär och verka inom den akademiska sfären. När jag kom dit fann jag ett arbete som gick mycket längre och som var bitvis extremare också än vad jag menade att de hade mandat att göra. Man laddade upp de insatser som lärosätena rekommenderades att göra med intersektionell teori, med mycket normkritik och med en ganska specifik maktanalys som man då ville att lärosätena skulle arbeta utifrån. Och det jag såg var ju hur det här arbetet också grep in i verksamheterna, in i grundutbildningen, in i forskarutbildningarna, in i de högskolepedagogiska kurser som lärare är ombedda eller idag obligatoriskt måste genomgå för att få bedriva undervisning och i de forskningsprojekt man bedrev. Nationella sekretariatet är inte ett ställe som har högt i tak, så att den kritiken jag framförde avfärdades eller bemöttes inte. Det ledde till att jag tog kontakt med Ivar Arpi som är bokens andra författare. Och han gjorde då en granskning med mig som en person på insidan, vilket resulterar i en artikelserie på Svenska Dagbladets ledarsida. Och det är det arbete vi sen har fortsatt i boken där vi har intervjuat ett 80-tal, drygt 80-tal forskare. Vi har talat med generaldirektörer, med politiker. Vi har studerat policytexter, handlingsplaner. Och följt också en stor del akademisk litteratur för att ta grepp om vad det här är som händer. Så det boken kokar ner i, eller utmynnar i, är en skildring dels av hur byråkratin kopplar ett grepp över det akademiska fältet. Hur de byråkratiska krafterna kommer att styra dels hur man undervisar, vad man undervisar på, vad man får säga och inte säga. Vi tittar också på hur forskningspolitiska styrincitament eller styrning påverkar vilka frågor som ställs, för att återknyta till det du beskrev, Hanne. Och där formuleringar från vetenskapsrådet exempelvis om att genusperspektiv ska finnas med i forskningen där så är tillämpligt kommer att påverka vilka forskningsfrågor man ställer och hur man riggar forskningsteam som söker medel och anslag, vilket naturligtvis påverkar vilka kompetenser som ingår i gruppen också. Men det vi skildrar därtill som faktiskt har bäring för rubriken för sittningen här ikväll är att det, inom det akademiska fältet finns något av en tystnadskultur kring att föra fram kritik kring det vi beskriver i boken. Och där man är väldigt räddhågsen kring att tala om detta under eget namn. Man vill vara en anonym källa eller man vill inte tala om det man faktiskt har ganska fundamental kritik kring. Och där man kan då sätta den här tystnadskulturen i ena flanken och sen så har vi akademisk frihet i andra. Och där man kan fråga sig hur det förhåller sig mellan de här två. Vad man får lov att ställa frågor kring och hur internkritisk man får lov att vara. Arne, vad är dina reflektioner då kring båda de här så att säga, linjerna? Mycket återställning. Du får gott om tid. Ja, jag ska inte ta allt för mycket tid, men jag kan säga så här. Att det finns, jag har inte läst din bok, ska jag erkänna på en gång. Jag har köpt den, jag har läst din bok. Men, men du känner till liksom den problemformuleringen? Ja, jag känner till diskussionen. Och jag kan också säga så mycket som att jag i hela mitt akademiska liv har varit en namngiven kritiker av många inslag i forskningssystemet. Det har inte hindrat mig på minsta sätt. Jag var en gång huvudsekreterare för humaniora och samhällsvetenskap på Vetenskapsrådet trots all den kritik jag har levererat. Jag har suttit och bedömt tusentals ansökningar i vetenskap och
Mot bakgrund av det så skulle jag vilja säga att det finns i din bok, kanske i din bok, förmodligen så finns det en del rimliga iakttagelser. Till exempel så finns det en passage i din bok, Hanne, som handlar om korruptionen som gärna uppstår kring citeringar. Och det är ju så med alla belöningssystem att de inbjuder till korruption, hur man än riggar de där systemen. Men det jag samtidigt skulle vilja säga, det är att jag tycker att det bokslut som du gör, jag vet inte vilket du gör, är långt överdrivet. Och när det gäller din bok så, min allmänna reflektion kring den, det är att jag får en misstanke och jag hoppas att jag har fel. Men jag tycker att den argumentation du för i den boken, den är internt inkonsistent, den är internt motsägelsefull. Men den har en gemensam nämnare, och det är att varje enskilt resonemang leder dig till slutsatsen att svensk forskning på olika sätt är misslyckad. Jag bara tar något exempel på det. Så det finns några passager i början av boken där du klagar på att den kliniska medicinska forskningen inte svarar på allmänhetens behov. Längre fram i boken så finns det resonemang som talar om problemet med att ha lekmannastyrelse på universiteten, vilket jag tycker är två varandra motsägande saker. Flera har påpekat att du utgår ifrån ett påstående att svensk forskning har misslyckats. Och hela det resonemanget baseras på att svensk forskning blir allt mindre citerad. Och sen fortsätter ut ett resonemang att citeringar är problematiska. Ibland så tycker du att det är bra att dålig forskning inte publiceras. Ibland tycker du att det är ett sätt att hemlighålla forskning. Ibland säger du att det är bra att det är god forskning, misslyckad forskning kan vara god forskning. Ibland säger du att misslyckad, alltså forskning som inte har lyckats replikeras är dålig forskning. Och det kan jag inte hålla med om. Så att en del iakttagelser tycker jag är viktiga. Ja, till exempel kan jag tänka mig att du har rätt i att det satsas för mycket pengar på forskning och inte för lite pengar på forskning. Du talar om nonsensforskning. Jag vet inte riktigt vad nonsensforskning är, men det är forskning som bara skulle intressera forskare. Det är det ena. Det andra är att det finns en del påståenden som är gripna i luften. Jag ska ta ett enda exempel på det. Och det är att du säger på en passage i boken att när man bedömer ansökningar om forskningsmedel så ägnar sig inte de bedömarna åt metod. Det är fullständigt fel. Alltså som jag sa, jag tror jag har bedömt tusentals ansökningar. Och det har alltid bland annat varit en fråga om metod. Metoden kommer alltid med. Sen är det självklart så att bedömare gör fel. Men de gör fel på riktiga grunder så att säga. Så att, det är några sådana saker. När det gäller dig då, så kort, jag tror att vi är överens, du och jag, om att den politiska sektorn ska inte föreskriva vilka teorier som forskarna ska ha. Det är absolut förkastligt. Man ska inte kräva genusperspektiv, som ju är en teori, av någon forskare i systemet. Och när jag jobbade som huvudsekreterare så fanns inte det kravet. Det kanske återinförts när jag har slutat, vad vet jag. Men då ska jag samtidigt säga att det är lika fel att man, som man gör i Ungern, vill på politiska grunder förbjuda genusperspektivet. Det är forskarnas sak att ta ställning till vilka teorier som de ska användas utav, inte den politiska sektorn. Och det finns rader av forskning där inte i Sverige där inte genusperspektivet är närvarande. Ta till exempel Charpentiers forskning i Umeå om CRISPR-Cas9. Den var fullt genomförbar utan genusperspektiv. Eller ta det Nobelprisbelönade fysikpriset om svarta hål. Det finns inget genusperspektiv i den forskningen. Den är på inget sätt diskvalificerad. Och så vidare. Så att så omöjligt att bedriva forskning utan genusperspektiv som du beskriver det är det inte. Men Arne, får jag bara fråga. Anna-Karin och Ivars poäng är väl inte att all forskning har ett genusperspektiv, utan poängen är att det är svårare att få pengar till forskning om man inte anger att den har ett genusperspektiv. Min motinstans är att den erfarenhet jag har, nu vet inte jag hur det ser ut idag, men jag är för närvarande ordförande för en VR-panel, vetenskapsrådspanel, som heter Consolidator Grants Panel. Där jag nu har gått igenom hälften av de ansökningar som har kvalificerats i slutomgången. I några av dem finns det genusperspektiv, men i flertalet finns det inte. Och panelen som jag är ordförande för är satt att ta ställning till kvaliteten i ansökningarna.
oavsett om det finns ett genusperspektiv eller inte. Nu frånsett att det finns väldigt mycket bra genusforskning. Det ska man inte glömma. Den fritt valda, inte den påtvingade, men den fritt valda genusforskningen. Okej, nu ska vi höra vem av er vill börja att ge era kommentarer till detta. Jag börjar gärna, nu har jag fått skriva ner här lite och se vad jag missar. Men jag skulle säga, beträffande det här med god forskning och replikerbarhet, så skulle jag säga att det jag säger i boken är ju att god forskning kan vara att vi har provat om Alvedon hjälper mot huvudvärk. Och vi har kommit fram till att det inte gör det. Eller vi säger, vi har provat om Alvedon hjälper mot cancer. Ja, det gör det inte. Det är, om den forskningen är gjord med goda vetenskapliga metoder, är det, även fast man inte får ett positivt resultat, så är det, kan det vara en utmärkt och god forskning, och då behöver inte 20 personer göra om det. Den hamnar ju ofta i papperskorgen. Man behöver ofta, man har hjälp av ett positivt resultat och man har hjälp av att hitta statistisk signifikans för att få det publicerat. Men om man säger då att, så att jag säger ju ingenting om att den forskningen, om den är rätt gjord, så borde ju den kunna gå att göras om med samma resultat. Nej, Alvedon hjälper inte mot cancer, då är det god forskning. Men däremot om man säger att cancer, Alvedon hjälper mot cancer, och så gör man om den studien och så visar sig att det är flera gånger och mycket bättre och med god kvalitet, och så säger man att det funkar inte alls. Då är det första liksom en dålig forskning. Nej, det håller jag inte med om. Ja. För då är ju det ett falskt positivt resultat. Ja, men det är ju så att för att komma underfund med hur verkligheten är beskaffad, så det är svårt. Och det är därför som man gång på gång misslyckas på vägen mot ett rimligt resultat. Och de falska positiva resultaten, de skulle vara förödande om man inte gjorde replikationsstudier. Och där har ju du och andra en poäng i att det har gjort för få sådana studier. Jag menar, man brukar ju tala om Thomas Edison som gjorde 100 försök för att få fram en fungerande glödlampa. Och de 99 första försöken var inte dålig forskning, utan det var forskning på vägen mot ett rimligt resultat. Det är därför jag inte tycker man kan säga att det är dålig forskning att få ett resultat som inte håller i nästa instans. Det är dåligt om man stannar där, men det är inte dåligt därför att man kommer att falsifiera ett resultat. Det är tvärtom en kvalitet hos forskning att det går att falsifiera forskning. Det finns ju massor med påståenden, till exempel finns inom nationalekonomi ett påstående som säger att alla människor vill maximera sin nytta. Det är ett påstående som inte kan falsifieras om man inte operationaliserar det på något sätt. Ett sånt påstående kanske är problematiskt. Men påståendet att Alvedon botar cancer, det är ett vetenskapligt rimligt påstående därför att det går att visa att det är fel. Men Arne, vänta. Vi släpper in Anna-Karin och sen tillbaka till Hanne, för du hade mer, såg jag. Men jag vill ha lite reflektioner från Anna-Karin emellan. Ja, eftersom du anför dig själv som evidens här. Du har inte sett eller hört eller upplevt under tiden som du hade de här positionerna kopplat till vetenskapsrådet och de roller du funnits i. Mm. Så kan ju jag också anföra mig själv som evidens i så fall. Och jag kan berätta att man hade nu nyligen, så tänkte man vid mitt lärosäte Geojournalen, så tänkte man göra ett uppslag om den bok jag skrivit. Inte specifikt om boken, utan frågan om det finns en tystnadskultur eller om det finns, så att säga, politisk bias i det som boken handlar om och i de svängningar som just nu rör sig kring universitetet som institution. Man behövde inte uttala sig om boken, man behövde heller inte ha läst den, utan det var den frågan, hur kan man vara kritisk eller inte? Gissa vad? Ingen ville uttala sig, för att det ansågs vara för känsligt att prata om det. Och på något sätt så blir det ju en nästan parodisk demonstration av att detta är någonting som är känsligt att tala om, där man upplever att det finns en eventuell karriärkostnad kopplat till om man pratar kritiskt om det som jag nu skrivit en bok om och som du berör i din, Hanne. Och det är ju många du intervjuar i boken som faktiskt inte vågar, som inte vill framträda med namn, ja, precis, av just det skälet. Sen den andra saken som du tangerar där, du säger att du instämmer i kritiken mot att denna pålaga om att ha ett genusperspektiv är felaktigt. Å andra sidan vill du inte heller ha det som i Ungern. Jag kan tycka att det är så märkligt att vi alltid hamnar i det, att det antingen är genusperspektiv all the way eller så är det Ungern. Det måste ju finnas någonting däremellan rimligen, eller?
Eller, för det, det, finns svara, ingen, eller? Det finns ingenting i vår granskning av det vi skriver om där vi säger att genusvetenskap som forskningsfält ska försvinna eller att man ska ta bort finansieringen av det eller något liknande. Nej. Men däremot ska det forskningsfältet, den akademiska disciplinen, spela på samma villkor som andra och bli prövade på samma premisser som... Men för att ta ditt eller, alltså, vad jag försöker säga är ju inte... forskare är svaga kärl som alla andra människor. Och det, är klart, det visar ju Hanne utmärkt i sin bok. Det, vi, ja. Och det gör ju också att det finns bland oss opportunister. Mm. Och vi vill överleva som forskare, vi vill gärna ha forskningsanslag. Och det finns jättemycket sätt att anpassa sig till vad man tror att systemet kräver. Inget snack om saken. Och det är klart att om man tror att man behöver anlägga ett genusperspektiv så ser man till att göra det. Om man är lagd åt det opportunistiska hållet. Men vad jag försöker säga är att jag skulle innan man fattar... jag vet inte vad du drar för slutsats i boken, men innan man drar slutsatsen att systemet som helhet är så att säga korrupt, förfallet och opportunistiskt, så tycker jag man ska ta hela bilden i betraktande. Och då använder jag mig själv inte som bevis på att systemet inte funkar opportunistiskt, men att det är som en motinstans som man skulle kunna ta som skäl att ytterligare utreda vilka möjligheter vi faktiskt har. Jag menar, det är likadant som om man tänker på väldigt auktoritära samhällen. När man tittar på väldigt auktoritära samhällen utifrån, ett sånt som Ungern håller på att bli, så kan man få för sig att det inte finns något utrymme för fria handlingar. Det gör det i alla samhällen, även de mest auktoritära. Jag skulle inte vilja jämföra Sverige med ett auktoritärt samhälle. Men jag menar, både du och du gör ett bokslut som jag tycker är... det går väldigt långt. Jag vet nej, inte om du gör det, bokslut. Men du gör det. Det går väldigt långt i det bokslutet. Nej, det uppfattar jag inte att han gör helt. Även om, ja. Det är kliniskt, även om det är klinisk forskning ja. Som nu det handlar om. Nu var det ett samtal vi skulle ha, eller hur, Hanne? Ja. Även om det är klinisk forskning som det handlar om så får man ju känslan av att det är forskningen som helhet som du gör ett bokslut över. Nej. Ja, alltså, men jag tycker, men jag bara ska säga så här, jag tycker att när du säger att jag säger, eller mitt bokslut, jag tycker att det här är en bok som jag har skrivit. Jag har ju ett förflutet som ledarskribent, så jag är ju väldigt van vid att servera så här borde ni göra istället. Jag tycker att den här boken är det arbete jag har gjort där jag många gånger inte har några svar. Jag kan bara påpeka att det här är ett systemfel. Det här, med det här incitamenten så får man de här svaren. Det är olyckligt. Jag säger inte att man borde göra så här istället. Jag har inget färdigt recept på hur man ska lösa det här. Jag tycker inte heller att din beskrivning när jag säger att Sverige är en urusel forskningsnation, den stämmer inte. Men jag konstaterar att vi har fallit i den internationella rankningen, att vi har varit världsledande och att vi nu har blivit omsprungna av Danmark. Och då, ja, då använder jag de måttenheter som finns för att bedöma forskningskvalitet i olika länder och över tid. Men varför använder du dem om du inte tycker att det är ett mått på vetenskaplig kvalitet? Därför, jag håller på att svara nu. Ja. Därför att om man ska bedöma en verksamhet som omsätter lika mycket som 3 svenska försvar och om man ska bedöma en verksamhet där det produceras en vetenskaplig studie var 20:e sekund och jämföra med hur står vi oss i jämförelse med Danmark eller Singapore eller resten av världen, då går det inte att gå in och titta i varje enskild studie. Då går det inte att göra en kvalitativ studie, utan då måste man, jag skriver också det i boken så jag tycker det är lite en vulgärläsning, jag skriver att givet alla de problem som följer av att bedöma en forskningsnations framgång med kvantitativa mått så är det i brist på annat det bästa vi har. Däremot säger jag att om man ska bedöma hur god forskning du bedriver så är det väldigt konstigt att använda kvantitativa mått istället för att titta på vad du faktiskt har gjort och titta på den kvalitet din forskning håller. Att det är två olika saker. Och, så att jag tycker att det blir liksom lite vulgärt faktiskt när du säger att det här är helt oförenliga saker. Man måste ha olika måttenheter för om man bedömer om en studie är bra eller inte. Eller om man bedömer om en forskningsnation har fallit eller inte. Man kan väl också tänka så här att man hoppar utifrån den tematiken till en annan del av den politiska styrningen. Eller de politiska ingreppen i forskningsstudier.
samhället så exemplifierar ju du med hur man använt högskolan som ett regionalpolitiskt verktyg. Du tittar på hur blir det om man har en borgerlig regering, hur blir det om det är en socialdemokratisk styre. Och där vi kan se hur högskolan har fullkomligt exploderat med ett, du gör ju det på ett förtjänstfullt sätt tycker jag när du visar i siffror. Hur många fler professorer har vi fått under loppet av 20-tal år? Hur många fler disputerade? Hur många undervisande? Du räknar upp flera olika. Men samtidigt har inte antalet studerande ökat, vilket ju är ett märkligt förhållande. Men samtidigt så ser vi, om vi tar min egen disciplin, den pedagogiska forskningen, där vi verkligen har, där det verkligen har exploderat i antalet disputerade inom ramen för mitt eget forskningsämne, pedagogiskt arbete, vi har didaktik, vi har pedagogik och ämnesdidaktik. Men har detta i någon mån påverkat så att vi har fått förstärkta resultat i den svenska skolan? Nej, samtidigt så ser vi ju att den svenska skolan dippar ytterligare och vi har dessvärre heller inte hjälp av forskningen för att svara på de frågor som rimligen springer ur den kollaps som svenska skolan har befunnit sig i. Och då kopplat till det som är ämnet för kvällens samtal med den politiserade forskningen så är det ju intressant att se hur man på ett sätt går in och griper tag i högskolan och använder den som ett politiskt verktyg samtidigt som det som rör sig inom vad forskarna sysslar med inte alls hjälper det samhället behöver. För så uppfattar jag att din bok, det är det du griper efter hela tiden. Jo, men jag säger fortfarande att jag tycker att forskningen är det bästa som har hänt mänskligheten. Det har gjort oss klokare, det har gjort att vi lever längre, att färre av oss behöver begrava våra barn. Så att jag tror ju verkligen på forskningen, men jag menar också att det finns, just därför så menar jag att det blir liksom, skulle jag vilja att vi fick svar på de frågor från forskningen som jag tycker pockar på ett svar. Men du ställer ju frågan, har antalet disputerade i ämnet pedagogik eller pedagogiskt arbete hjälpt så att vi har höjt elevernas skolresultat? Ja, och där ser Mats Alvesson faktiskt. Blir, och svaret är nej. Nu blir jag nästan skelögd av allt här som bombarderar mig. Men om jag får ta bara kort den där citeringsfrågan igen. Så om det är så att god forskning kännetecknas ju av att man får resultat som man kan tro på. Det måste ju vara det som är ytterst i kvaliteten. Lek med tanken att vi har ett seminarium på masternivå. Och sen så ska studenterna leverera sina uppsatser och de har opponenter som man brukar ha som då granskar uppsatsen. Och sen så småningom så har vi en uppsats här som Karin och Pelle har skrivit. Och man kommer fram till att den inte är så bra. Den har kvalitetsbrister, den saknar validitet, och den kanske också saknar reliabilitet och så vidare. Och sen så lämnar man seminariet och sen så går man hem och så kommer betyget. Och då får Karin och Pelle högsta betyg. Och det beror inte på att deras uppsats var bra. Det beror på att alla i klassen har läst uppsatsen. Det är därför de får högsta betyg. Det är så man skulle kunna se på citeringsinstrumentet. Och om man säger att svensk forskning har rasat därför att den citeras mindre, då är det i så fall inte därför att kvaliteten på forskningen har blivit sämre. Och det var ju det som var själva frågan. Utan då är det därför att den uppmärksammas mindre. Och därför saknar det måttet validitet för frågan om svensk forskningskvalitet. Därför är det inte ett vulgärt argument att säga på det sättet. Men hur ska man bedöma då vad man får för pengarna och i jämförelse med andra länder? Jag gjorde ett försök faktiskt när jag jobbade på Vetenskapsrådet att göra så kallade kvalitativa utvärderingar. Alltså vi utvärderade filosofi, kriminalvetenskap och estetiska vetenskaper. Och då inser man ju, ska man kunna göra, och då kravet var att utvärderarna skulle läsa de vetenskapliga texterna. Och ska det vara möjligt, då måste man ha ett urval av texter, annars går det inte det. Och så måste man ha ett begränsat antal frågor. Och de tre frågor som jag bad utvärderarna att ställa till materialet var kvaliteten på forskningsfrågan, kvaliteten på svaret och vilka nya frågor som har genererats ur de här svaren. Det var de enda frågor de skulle besvara. Gjorde man den typen av utvärderingar så skulle man kunna famna mycket mer av den forskning som man nu använder. Och den typen av utvärdering man gör kan man också kvantifiera. Felet är inte att man kvantifierar. Felet är att man kvantifierar fel saker. Men det gäller lika mycket på när man aggregerar på nationell nivå som när man bedömer den enskilda forskaren. Man tar ett urval menar du och så bedömer man kvaliteten utifrån det. Gärna för mig, men hur skulle jag då när jag skriver den här boken och frågar hur mycket har vi fått ut av de forskningspengar vi satsar jämfört med Singapore och Danmark?
hur skulle jag kunna göra det här arbetet? Detta är det mått som har stått mig till buds. Du kan inte göra det. Ett annat mått. Du kan inte göra det arbetet, men du skulle kunna låta bli och godkänna citeringarna som mått på Sveriges ställning. Anna-Karin? Det jag tycker du gör, Arne, när du recenserar Hannes bok, vad du... Ska vi se här om jag inte tappar tråden. Gjorde jag det? Nu blev det lite spännande. Kan jag hitta den igen? Annars skjuter jag in. Ja, skjut in frågan. Något annat så länge. Ja. En reflektion som jag vill höra vad ni säger om. Det, Anna-Karin tar ju upp en, så att säga, en fråga som det finns en tystnadskultur och en känslighet kring. Nämligen det så kallade genusdoktrinen. Det finns väl fler sådana områden som det är väldigt känsligt att prata om inom forskningen eller att forska på. Till exempel brottsstatistik och korrelationer mot etnicitet till exempel, oerhört tabubelagt. Eller intelligensforskning. Jag träffade en intelligensforskare på KI för ett tag sedan som sa att det här kan vi inte prata om helt enkelt. Det är alldeles för tabubelagda resultat och områden att forska på. Maria Günther har skrivit en bok om IQ-forskning nyligen där hon också säger att det här är fruktansvärt känsligt och man kan oerhört lätt trampa fel. Så att, ja. Jag kom faktiskt på vad det var. Ja, men du tar den frågan sen då. Vi kan ta det sen. Så. Ja. Ja. Nej, men det jag for efter tidigare handlar också om att det finns en kritik i när du vänder dig till Hanne och delvis till mig i att det finns du gör en journalistisk granskning av detta. Du sa det tidigare också. Jag är journalist som närmar mig de här frågorna. Det duger inte. Och vadå duger inte? Man kan inte ursäkta sig med att man... Nej, jag har inte tänkt att ursäkta mig. Bra. Verkligen inte. Okay. Nej, jag drar tillbaka det. Utan tvärtom säger jag att vetenskapssamhället, forskarna, måste också kunna ta till sig journalistisk granskning. Och läsa den för vad den är och se, har den någonting att berätta om det här fältet? Bidrar den på något sätt med frågor eller resultat som vi inte själva har förmått att lyfta fram? Och nu kopplar jag in det av din fråga. Därför att vi har flera sådana studier, journalistiska granskningar som har kommit nu på det senare. Din är en, men Johanna Lernebys familjen är en annan. Där hon tecknar in ett område och visar fram ett samhälle som forskningen inte har förmått att definiera eller analysera på ett sätt som är alldeles, det är ett sort underbetyg till forskningen att man inte har klarat av det. Och jag menar att det har att göra med att det finns en politisk bias i vilka frågor man får ställa och hur man får närma sig delar av samhället. Ett annat exempel är de apatiska barnen. Ja, precis. Den är Ola Sandstigs. Ja, precis. Så att jag värjer mig lite för just när kritiken handlar om att den kommer mot. För vi har nämligen fått precis samma kritik. Många av mina kollegor säger att de inte, liksom du säger, du har inte läst boken. De har inte läst den för att den är inte tillräckligt akademisk. Nej, men Macchiarini-skandalen exempelvis. Hade vi inte fått reda på den om inte journalister hade gjort det jobbet de gjorde. Så att jag tycker att det här är väldigt värdefullt att vi från en journalistisk synvinkel får belyst hur det är ställt med forskningen. Då skulle jag vilja, det är två frågor i luften här. Dels är det tabubelagd forskning, dels är det i vad mån som man godkänner journalisters inspel i diskussionen. Jag har inte med ett enda ord berört i vad mån som det är berättigat för en journalist att ingripa i diskussionen. Tvärtom, jag välkomnar diskussionen från vem som helst. Vem som helst är välkommen att rikta vilken kritik som helst mot forskningen. Det enda jag berör, det är styrkan eller svagheten i sakargumenten. Vem de än kommer ifrån. Jag bryr mig inte ett dugg om vem de kommer ifrån. Och det finns ju många exempel på forskare som har gjort enorma insatser trots att de inte hade någon akademisk position. Einstein inte minst, som var patentdirektör när han formulerade sin relativitetsteori. Så det är det ena. Så det har jag inga problem med överhuvudtaget. Tvärtom är det viktigt att man kan stå utanför och se något som vi själva inte ser. Fine. Det är det ena. Det andra är att jag skulle önska att det inte fanns några tabubelagda ämnen. Det gör det. Och det tror jag gör i alla tider. Och det måste man försöka... Där är vi helt överens. Måste man försöka bekämpa. Alla ämnen borde vara tillåtna att beforska. Men Arne, problemet är ju att systemet kanske, som hävdas här,
förhindrar att man vågar det. Jag kan bara säga, man får inte göra saker. Då är frågan, vilka är dessa man som inte får? Och vad betyder får inte? Det får inte, det handlar ju om man får finansiering för att göra någonting eller inte. Det finns inget förbud i övrigt mot att göra forskning. Yttrandefriheten gäller, men det är inte det som är poängen här. Ja, och sen är det klart att man kan inte bejaka den tanken fullt ut. För låt säga, som Olle Häggström, en statistiker i Göteborg tar upp, låt säga att man gör forskning vars resultat skulle kunna bli förödande för mänskligheten, då kanske det inte är så lämpligt att göra den. Det är inte så jäkla enkelt att säga att all forskning ska vara tabubefriad. Jag håller med om att i stort sett ska man inte ha några tabun när det gäller vilka ämnen man ska beforska. Och att det naturligtvis finns inslag i vårt system som inbjuder till opportunistisk tabuering av forskning. Så är det. Och så är det, tror jag, och har varit i alla tänkbara samhällen. Nej, men jag bara tänker att jag tänker också att det måste finnas några tabun kanske, inte så många som det är. Men alltså, om man tänker sig en studie som visar att liksom kvinnor är mindre intelligenta än män, vad ska man göra med det resultatet? Eller att svarta är mindre intelligenta än vita? Alltså, det finns ju en rad, man hamnar ju någonstans mot nazismen om man forskar och får en viss typ av resultat i alla fall. Och jag tänker fortfarande att man måste liksom fråga sig, varför är det intressant att ställa sig den här frågan? Varför är det intressant att få ett vetenskapligt svar på den? Mm. Nu blir det lite hattigt här, men jag skulle ändå bara vilja säga en sak, eftersom Arne är en hård kritiker mot mig, så, och det här med akademin kontra journalistiken. Jag tycker så här att jag har jobbat hårt med den här boken och jag är oerhört stolt över den. Därför att det här har varit en otroligt svårgenomtränglig materia att ta mig igenom. Och just i och med att den är oerhört, det är en väldigt stor sektor som har sluppit liksom journalistisk granskning. Det finns många forskare som har sagt till mig, och det har skrivits också efteråt i recensionerna, att det här du tar upp, det är välkänt inom akademin. Problemet är att det inte har varit välkänt utanför akademin i Sverige. Däremot har det ju pågått diskussioner i den engelskspråkiga delen av världen under lång tid. The Economist hade en serie om det här förfallet i labbet, eller vad de kallade den serien, 2013. Och jag tycker att det jag ska ha liksom cred för, om jag får säga det själv, det är ju för att jag har gläntat på en dörr där vi som betalar för forskningen liksom faktiskt får någon typ av svar på vad får vi för pengarna. Och det, som sagt, att akademin vet om det här och känner till då att det har rullat och att politikerna pratar om att vi är en framstående forskningsnation och det ska vi fortsätta vara, och att man struntar i den här kritiken som har kommit från OECD 2012 och 2016, och att det finns liksom en vallgrav mellan de som betalar för det och de som åtnjuter det. Det tycker jag, jag tycker jag har gjort en insats faktiskt, och sen får folk tycka vad de vill, och jag har fått tillräckligt mycket liksom cred inifrån. Det är många som ser det här problemet i alla fall, och de problem som jag tar fram med stöd av metaforskare, för jag hade aldrig kunnat göra det här utan att andra hade gjort de här beräkningarna åt mig. Så det vill jag bara säga. Ja. Okej, Anna-Karin. Man måste också förstå att hur universitetet har ändrats i hur forskningsprojekt kommer upp överhuvudtaget, eller hur avhandlingsprojekt drivs fram. Det har ändrats så radikalt, vilket du skildrar också i din bok, så att det i sig är en begränsande faktor för vilka frågor som kan ställas och vilka projekt av det här öppna tänkandet som vi vill tro att forskning springer ur, eller att det springer ur levda problem eller identifierade samhällsbehov eller något liknande. Därför att i de allra flesta discipliner ser det ut så idag att du söker ju inte till forskarutbildningen med en idé du själv har, utan den är redan delvis definierad och formulerad av det forskningsprojekt till vilket du knyts. Och när du väl är inne i det kommer forskningsledarna, professorerna, att vara normerande för vilka tankar som är okej att tänka, vilka kritiska frågor som kan föras fram. Och finns det inom ramen för det projektet och den forskningsledningen
en politisk bias åt det ena eller andra hållet, så kommer den att smitta av sig på dem som finns där som doktorander. Och det krävs mycket ryggrad för att då gå fram och säga emot och driva något alldeles eget. Sådana individer finns, men de är i en försvinnande minoritet. Och precis som du beskriver i din bok, incitamentstrukturen gynnar inte dem. Utan tvärtom, de gynnar att man går i ledband till sin handledare och fortsätter att jobba och bekräfta de resultat som han eller hon redan har lagt fram. Och du är ju inte ensam om att beskriva detta, utan Bo Rothstein har gjort det flera gånger och påpekat att det här är ett system som så att säga inte odlar det kritiska tänkandet så som forskarutbildningen egentligen är tänkt att göra. Får jag kommentera de där sakerna? Ja, okay. Jo, för det första så det är nog bra att du har skrivit den här boken, men jag skulle ju önska då att när du nu gjorde det och gör det med så väldigt starka påståenden att du var lite mer aktsam med dina sakpåståenden. Och jag tycker inte att du är det. Det finns en passage i boken, bland många. Till exempel så får en ekolog som Torbjörn Fagerström för att representera forskarnas attityd. Hur representativ är han? Det finns en passage i boken där du säger att svenska forskare inte gillar elitism. De gillar mediokrati. Vad bygger du det på? Alltså det är jättemånga sådana saker som jag skulle önska att du kunde sopat undan. För dem. Kan inte jag få tala till punkt nu? Det ena. Det andra är att på sätt och vis så finns det ett stråk i din bok av motsatt påstående, nämligen att forskarna verkar ju vilja få göra vad de vill. Inte att de är tabuerade, utan att de får göra vad de vill och syssla med sånt som du kallar för nonsensforskning. Och din definition av nonsensforskning... Inte det, min definition. Nej, det är Mats Alvesson. Definition. Okej, men den som du ändå ansluter till, för det gör du väl ändå? Jag citerar honom, jag skulle aldrig komma på ett sånt ord. Håller du med om den definitionen av nonsensforskning som man ger? Jag skulle säga att det finns mycket forskning som där frågorna inte är intressanta. Ja, för mig. Men alltså, för han säger att forskning som bara är intressanta för forskarna. Och då är det ju på det sättet, om man tittar på vetenskapshistorien, att det finns ju otroligt många forskningsfrågor som en gång i tiden bara var intressanta för forskarna och sen har visat sig vara intressanta för mänskligheten. Ta bara Maxwells upptäckt av elektromagnetismen. Fast det är inte det som är Hannes poäng, utan det är ju att man till och med forskar på grejer som man redan vet det, effekten utav. Men ja, du kan det exempel bättre än jag. Men det är det ena, det ena påståendet. Det andra är att man forskar på saker som inte går att replikera, som vi alltså inte vet. Och det är så, och där kan jag hålla med dig, att det internationella forskningssystemet är så jäkla stort idag. Mm. Så att det är omöjligt för en enskild forskare att överblicka vad som redan har gjorts. Det är orimligt stort. Jag tror jag skulle kunna tänka mig en lösning på hur man skulle kunna överblicka systemet bättre. Men det är alldeles, alldeles för omfångsrikt för att vi ska kunna överblicka vad andra har gjort. Men det är ju inte bara det kritiken går ut på, utan också på att vi har ett replikeringsproblem. Och jag skulle ändå vilja ge mig cred för att jag under alla år inte bara har riktat kritik mot brister i systemet inom systemet, utan också varje gång det har kommit en forskningsproposition eller andra saker, så har jag riktat mig till allmänheten med min kritik. Så det stämmer inte att vi inte har riktat oss utåt. Vi riktar oss ständigt utåt med kritik av avart inom forskningssystemet. Och en sån avart är att man hela tiden gör vad man kan för att inskränka utrymmet för den fria grundforskningen. Anna-Karin? Nej, jag tycker det är extremt tröttsamt faktiskt att höra det här. Jag tycker du skulle skrivit en bok som var på det här sättet istället. Eller varför tar du inte upp det här och det här? För det hade jag gjort om jag hade skrivit den här boken. Sagt. Jo, du sa det faktiskt innan här, att om du störde dig på några moment i hennes bok, i Hannes bok, och så sa du varför gjorde du inte så här och så här istället? Det är en typ av kritik som också jag och Ivar har fått. Varför har vi inte skrivit så istället? Varför har vi använt den här stilnivån? Eller varför har vi inte skrivit mer akademiskt? Ja, men nu är det ju inte den boken vi har skrivit. Och jag säger, varför gör du grundlösa påståenden? Det är inte samma sak som att säga... Det uppfattar jag inte. Det är ju din uppfattning. Jo, jag uppfattar inte att han gör det. Jo, men du refererar mig felaktigt. Jag har aldrig sagt att du ska skriva en annan bok. Nej, men jag tror jag missförstått samtalet. Jag trodde vi skulle tala om politiserad forskning. Ja, inte recensera Hanne Kjölers bok. Det hade varit bättre om du hade varit aktsam med dina påståenden. Men du säger att jag skulle ha intervjuat fler personer. Fler, med fler källor som representerar den hållningen som Fagerström gör. Jag har med en representant från Unga Akademin. Och där kan jag ge dig rätt. Varje gång jag har skrivit en bok, så när man liksom skickar in manus så träffar man någon efteråt och så tänker man borde ha, jag borde ha gjort det här också, jag borde ha pratat med den här också. Men någonstans måste man säga, nu är det klart, absolut, nu duger det. Men det går alltid att fylla på mer.
Och när du samtidigt säger så här att forskningen är så stor som man inte ens kan liksom ta in hur mycket som finns, så kräver det av mig så att jag ska liksom prata med ännu fler forskare för ännu fler studier. Nej. Men Arne, det intressanta vore ju att höra, ser inte du de problemen som belyses i båda de här böckerna i forskningsvärlden, även om du tycker att de... Jag ska akta mig för att göra det misstag som man gjort på Lunds universitet och uttala mig med en bok som jag inte har läst. Mm. Det vill jag inte göra. Det kanske finns jättestora kvaliteter i den boken som jag kommer att vara förtjust. Ja, men vi pratar om forskarsamhället istället. Så jag säger att det finns en del viktiga observationer i den boken. Jo, men vi kanske kan prata lite bredare. Och till exempel så håller jag med dig om, jag tror att det finns ganska gott stöd för två saker som du påstår, flera saker. Det ena är just att det finns ett inslag av korruption i citeringsverksamheten. Det tror jag absolut. Och det har vi också påpekat i offentlig debatt. Det andra är, precis som du säger, så är det ganska svårt att publicera så kallade negativa resultat. Det är verkligen ett problem i... Hur löser man det då i forskningsvärlden? Ja... jag vet faktiskt inte, men man måste ju ha ett belöningssystem som också ett negativt resultat är ju inte misslyckad forskning, det är ju ett resultat. Absolut inte. En sak som man skulle... Att det här inte funkar är lika mycket ett resultat som att det här funkar. En sak som jag gjorde när jag var huvudsekreterare, men jag har ju väldigt liten inflytande, det är att man måste tona ner betydelsen av att ständigt komma med förnyelser. Det är jätteviktigt. Alltså, det är klart att replikera är också förnyelse, men alltså att ständigt hitta på någonting som ingen har tänkt förut. Det är en överbetoning på det som jag ser i systemet. Och om man på något sätt kan tona ner det och ge samma värde åt den replikerande forskningen som åt den som står för något fantastiskt nytt, då skulle man möjligen kunna komma någon vart på den vägen. Jag skulle vilja prata lite grann om tystnadskulturen som du, Anna-Karin och Ivar, beskriver i er bok. Och för de som inte har läst den, kan inte du berätta om hur du mötte den när du försökte intervjua människor? För det tycker jag är så otroligt talande för det här problemet. Jo, det var ju inga problem att hitta forskare och högt upp i hierarkin som kunde berätta om det vi beskriver i boken, nämligen om hur den här jämställdhetsintegreringen griper in i verksamheten och styr vad man gör och hur man får undervisa och vilket pensum du får ha och liknande. Problemet var att få dem att vittna under eget namn. Så att man ville gärna ge oss sin berättelse, man ville gärna att den skulle lyftas fram, men då att vi skulle anonymisera källan. Och det där blir ju ett problem, därför att om man har för många anonyma källor så kommer man ju i kritiken på att det blir anekdotisk bevisföring eller att man inte kan så att säga lägga fram sin tes eller bevisföra den. Vi har ju väldigt många med namn i boken också, men ett exempel är en professor på Chalmers som var med eget namn, berättade om det stora projekt på 300 miljoner jämställdhetsintegreringsprojekt som man genomdrev där utan att egentligen genomgå den granskning som man annars gör med stora omdanande projekt. Det rullades bara igenom så att säga. Han hade upplevelsen av att man inte fick lov att vara kritisk mot detta på samma vis som man är kritisk mot andra förändringsinsatser eller förändringsprojekt. Och han vittnade i vår bok och vi hade med honom och jag skickade honom citaten för genomläsning innan vi skickade iväg det till tryckeriet. Då säger han så här till mig att när jag läser det här nu så blir jag rädd. Och helst av allt så skulle jag vilja säga till dig att ta bort mitt namn. Men jag vet ju att om jag ber dig om det så förstärker jag ju precis det problemet som ni berättar om i boken. Men den känslan av att man sätter någonting på spel genom att föra en helt igenom rimlig akademisk debatt. Diskussion om, är det här rimliga förändringsinsatser? Gör vi dem på rätt sätt? Finns det vetenskapligt stöd för att vi gör dem på det sättet som vi gör? Att man så att säga lägger band på sig själv och kompromissar med det som egentligen är forskarens drivkraft att prova, kunna lägga fram, pröva i kritisk granskning och så vidare. Det är någonting som är ett stort svaghetstecken som jag ser det. Och den episoden jag berättade om tidigare där man inte vill delta i en publik debatt om detta är detsamma. Jag har ju fått en enorm mängd mejl också sedan boken utkom från kollegor från mitt eget lärosäte men också från andra ställen i Sverige, från Norge, Danmark, lika så.
där man ger mig beröm för att jag är modig och fram med den här kritiken, samtidigt som man inte själv vill göra det. Och det är roligt att få berömmet och se igenkänningen, men det är väldigt nedslående att ta del av deras känslor av munkavle. Jag är med om det, och det är väldigt tråkigt. Jag känner mig inte på något sätt omfattad av det själv. Men, har du inte sett det här? Jo, absolut. Det är nedslående att det finns den här rädslan för att framträda. Du har mött det alltså? Ja, jag har inte gjort någon systematisk undersökning. Jag har också mött motsatsen. Och jag kan tänka mig, hur tragiskt det än är, att det är en väldigt allmänmänsklig företeelse. Att, jag menar, man kan tänka sig att i samhället där man mister huvudet om man uttalade sig, så skulle det vara mycket ännu svårare att våga uttala sig. Jag skulle önska att man i vår vetenskapliga kultur insåg att man inte mister huvudet. Mm. Man kan möjligen mista en karriär. Och jag vet men det kanske är ganska allvarligt. Ja, och jag har ibland fått föreläsa för nyblivna doktorer och doktorander i slutskedet. Och då man ska ge dem råd om hur de ska tänka. Då har mitt råd varit, det enda råd jag vill ge dig är att tänka på att du har ett enda liv. Du har bara ett liv. Börja med att fråga vad du vill göra, inte vad du tror att andra vill att du ska göra. Men det är inte så lätt. Men jag skulle vilja se den som påstår att det är värre nu än det har varit genom historien. Men jag kan säga också att i min bok så har jag ett litet kort exempel som är hämtat från den här Richard Harris fantastiska bok som heter Rigor Mortis, som om forskning just i USA. Han har ju då intervjuat där Thomas Cech, som fick Nobelpriset, jag minns inte vilket år det nu än är, men han, det är något citat, det är kanske inte ordagrant nu, men han säger så här: jag kan vara tillräckligt modig att på en konferens ta upp en mikrofon och säga, vi har försökt göra om bild på Harvards resultat och vi har misslyckat, och då är det kanske fem till i salen som räcker upp handen och säger, vi har också försökt. Så att jag menar, om man är på den nivån, jag tänker också, du säger så här att jag är frispråkig. Jag vet inte om du var det när du var ung och skulle in i den här världen. För jag tänker också att det har man någon form av senioritet och liksom en trygg plattform, så är det ju lättare att kunna säga vad man tycker än om man är ung forskare och vill ta sig in i en värld. Jag hade inga problem med det, men jag ska säga det, jag ska inte hylla mig själv för mycket. Därför att när jag, och det är ett problem med systemet idag, när jag var ung forskare så var professorsväldet på retur. Det var ju i spåren på 68-rörelsen, så det var inte så svårt att vara en självständig forskare. Jag tror faktiskt att det har blivit svårare idag, därför att konkurrensen är så mycket knivskarpare. Bara en kort kommentar till det där med Fagerström. Jag begär inte att du ska ha en full koll på vad forskarkollektivet anser om sitt uppdrag. Det är alldeles för mycket begärt. Men vad jag begär är att du inte ska lägga en intervju eller några intervjuer till grund för allmänna påståenden om hur forskarna ser det. Och när man tar fram en sån här sak som Fagerström och den här forskaren på Sveriges Unga Akademi, så får man ju lätt känslan av att du anser att de på något sätt representerar en större krets än sig själva. Och det är det som är ett problem. Problemet är inte att du inte gör hela undersökningen, utan använd anspråken i relation till vad du kan påstå. Ja, men fast väldigt många av de påståenden som görs i boken gör ju andra och inte jag själv. Det är ju Magnus Henriksson och det är en anonym källa som pratar om detta med mediokra forskare. Ja. Det säger inte jag någonting om, utan det är ju andra som säger det. Och det är klart att jag måste låta dem tala. Och jag kan inte intervjua 1000 som har den uppfattningen och 1000 där. Och har, som men vad kan man göra då för att förändra det här mönstret i forskarvärlden? För ni verkar i alla fall överens om att det finns en tystnadskultur. Och det är inte så kul att mista karriären för att man är frispråkig. Det är ett högt pris att betala naturligtvis. Vad kan man göra åt de här strukturerna? Ja, det arbete jag har bedrivit sedan boken utkom, och delvis tillsammans med Iva, handlar ju om att på något sätt ingjuta mod i mina kollegor vid mitt eget lärosäte och vid andra, att faktiskt våga ställa kritiska motfrågor och höja rösten när, som i exemplet med genusdoktrinen, när det kommer pålagor, policydokument, styrning av eller ingrepp som begränsar den enskilda forskarens handlingsfrihet, att man faktiskt räcker upp handen och säger, men vad är detta? Hur kom det? Varför ska det vara intersektionell teori här? Varför ska det vara ett normkritiskt perspektiv här? Vad var det som gjorde att den här maktanalysen är den som ska överordnas alla andra? Att ställa de frågorna, den typen av kritiska
akademiska frågor som vi är tränade att ställa i alla andra sammanhang ska man också våga rikta mot det som vi kallar genusdoktrinen. Och om något så tänker jag att arbetet med den här boken kan vara ett försök att ingjuta det modet i fler. Ja, det tror jag på också. Men jag tänker också att, jag vet inte hur man ska komma någon vart, men hela samhällsdiskussionen, även den politiska diskussionen, även den som partiledarna riktat till allmänheten, den tycker jag bygger på att man inte ska behöva offra något för att få något. Man behöver aldrig offra någonting. Häromdagen så var det partiledardebatt och ingen partiledare kunde svara på frågan hur ska vi ändra vår livsföring. Alla kringgick frågan om hur vi ska ändra vår livsföring för att rädda klimatet. Och jag har också hört någon diskussion om hjälp till fattiga eller vad det nu är. Att man för allt smörjningsmålan undviker från ansvarig nivå att begära att vi ska offra något för att få något. Och det tycker jag är ett moraliskt problem vi alla lever med. Det kostar att ha civilkurage. Det kostar att stå för någonting. Det kostade mig ganska stor impopularitet när jag 2002 skrev en artikel mot postmodernismen. Där jag tog in vissa avigsidor av genusforskning i den artikeln. Det kostade mig impopularitet. Det kostade mig inte livet. Det kostade mig inte någon karriär. Det kostade mig inte min frihet. Men det kostade mig ett visst obehag. Och det obehaget måste man lära sig att stå ut med. Jag tänker också på det här som Magnus Henriksson, professor i nationalekonomi, säger i min bok. Att, och hänvisar till sina egna doktorandstudier. Tidigare så var doktorandutbildningen, det var en möjlighet för den enskilda studenten. Nu har det omvandlats till en skyldighet för universiteten att lotsa igenom. Därför pengarna, en svensk doktorand kostar 5 miljoner kronor och man får pengarna när det är klart, så att säga. Och det innebär ju då också att det finns menar han att risken det här att man satsar på säkra kort snarare än den som har djärva idéer och den som skulle kunna vara en helt nytänkande forskare, utan det handlar ju om att liksom alla ska igenom, de ska handledas. Det var väldigt svårt att vara nytänkande förr också under professors väldestiden, så det är inte säkert att det är sämre nu, men alla system har avviksidor. Jag vet att du i din bok talar om open access, alltså det att man ska göra forskning tillgänglig för den allmänhet som betalat för den, vilket ju i grunden är en väldigt positiv sak. Det håller jag verkligen med om. Jag har också starkt argumenterat för att det är viktigt att inte de här tidskrifterna, krämartidskrifterna, ska kunna liksom gratis användas av sakkunniga som egentligen skattebetalarna redan har betalat för. Det är ett problem. Å andra sidan så visar det sig nu att när det växer upp open access-tidskrifter som svampar ur jorden, kommersiella tidskrifter, vad händer då? Jo, de vill ju få betalt. Därför att det är producenten av en artikel som betalar för artikeln. Och eftersom tidskrifterna ska leva inte längre av prenumerationer utan av artikelförfattarens betalning, så har de ett incitament att bli mindre kritiska mot de artiklar som de ska ta in. Så alla system har avviksidor. Även ett open access-system har avviksidor. Det tenderar att leda till korruption. Men vad är lösningen på detta då? Det blir sista. För att jag har för närvarande ingen lösning. Alltså, man kan tänka sig att om en felaktig lösning vore att man gör incitamenten hemliga för de som ska söka pengar. Ni får inte veta på vilken grund vi är, därför då kan ni inte manipulera systemet. Det vore ju förfärligt. Därför då skulle den andra sidan kunna vara manipulativ. Jag har ingen vacker lösning. Jag kan inte se någon vacker lösning. Alla belöningssystem riskerar att bli utnyttjade. Alla. Det ser vi i planekonomierna som exempel på. De ledde ju också dit än att belöningssystemet... Hanne, har du en idé om lösning? Du får sista ordet kring de här frågorna. Nej, jag har ju inte någon färdig idé. Jag fick frågan häromdagen. Vad skulle du göra om du var forskningsminister? Vad är det första du skulle göra? Då sa jag att jag skulle tillsätta en utredning. Tråkigt svar, men därför att frågan är väldigt komplex. Sen finns det några få saker som... Bland annat de här John Ioannidis vid Stanford universitetet och Glenn Begley och många av de här internationella aktörerna som de pekar på att man genom de forskningsfinansierade myndigheterna skulle kunna göra så att stimulera så att bättre forskning blev gjord och att man tittar på de senaste arbeten och man verkligen läser studierna istället för att se på hur många gånger det är du citerad och så vidare. Det finns såna, men hela det här ekosystemet som med surrogatmått och trassliga incitament, det krävs någon väldigt stor och väldigt lång och väldigt tjock utredning för.
en utredning. Hörrni, den här timmen gick fort. Stort tack för att ni kom. Och era två böcker finns här. Ni signerar dem säkert om man vill köpa dem där nere. Och ni finns kvar en liten stund, hoppas jag, så att ni kan ställa frågor efter detta. Men tack för att ni kom också. Tack ska ni ha för idag.